1507 mot 1b, 1407 mot 1a. Avståndet till månen är ungefär 384 000 400 kilometer. Avrunda avståndet till tusentals kilometer. Så har vi tusentals. Så har vi 384 400 kilometer. Det är ungefär tusentals betyder att vi har fyra som avrundningssiffra. Så blir det 384 000 kilometer. B, 384 400 fortfarande kilometer och ungefär 100 000 kilometer. 100 000 betyder att det är 3 som är avrundningssiffra. Och så ser vi till höger, det är 8, så blir det 400 000 kilometer.